här. Det är inte den här brottsgrejerna. Ja, jag känner det nu. Jag trodde det här skulle gå enkelt, men det här är ju svinjobbet. Passa, passa, passa.
Magan! Kolla Djurgården! Kom tillbaka! Kom igen nu Axel, kom igen nu! Bra Axel! Där ryggen Isak! Där ligger han! Ja! Isak! Gutar! Det var skönt! Jag tror att de känner lite så här. Nu sitter de i rullning och skriver plötsligt på den här värden. Är du med? Det kan ju ta er att pumpa in. Det är en Bra Axel! Kom igen efter där ja, bra! Kom igen Henning! Ja, ja. Ut för dem! Lugn! Ja! Vem stoppar? Jag har sett så mycket på de här grabbarna innan, så man kan se vem det är som kommer på löst. Man ser vem det är som kommer på löst. Oscar! Yeah! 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 Yeah!
In i boxen nu! Gå då vi! Ställ om! Ställ! Ställ! In i boxen! Det var lös och gick liksom längs med. Kom igen! Camilla, fan! Fan, Milja! Fan! Yeah.
kör! Upp i dra! Ha ha ha!
Noga nu, noga nu! Här ser ni. Ja, vi är tillbaka, vi är tillbaka! Jag tar det direkt! Kom igen nu, FK! Jag är mitten. Kom, kom upp lite. Ja, kom här. Ja, här. Kom upp, kom upp nu. Kom igen, Moberg. Ja. Vad som är bra? Kommer, kommer! Vi går tillsammans! Vi jobbar! Den 24 minuten kvar och tidigt i ledningen är målgrenen med 11, Maria Pohl. Vi ska åka.
kommunicera det. Men vi har försökt in i det sista. Men nu, ja, vi gör inte mycket. Vi har på med samma jobb. Och så som har det. Det är så mycket om tyskarna skulle bli på sin tid. Det är så mycket om tyskarna skulle bli på sin tid.
Kom igen.
var nära. Få sig en liten tryckare precis när han ville åka. Nej, bra! Bra, Erik! Jag måste ju, alltså! Hämta då! Ja, men det var ju på vilken situation det är. Kom igen nu. Sitt upp. Kom igen grabbar. Nu har vi dem. Kom Tom. Så ja. Bra. Mycket bra IFK. Får jag äta sin i matchen? Ja, i den 39 minuten så gör... Det är lite för lång touch, annars är det helt fri. Då ska jag fortsätta! Bra. Ganska rejält.
Precis. Dubbla matcher. Så dubbla roliga lite. Ja, men ni hade... Är det så? Det är lite lustigt. Det går att vara på två ställen samtidigt. Vi har halvtid och ställer 0-2 och jag vill berätta då att